Nej! Det är så mycket spännande med mig idag. Jag känner knappt igen mig själv. Jag har blå ögonskugga på mig. Kan jag se? Jag fick den av Keyyo igår. För att jag fyllde år. Woho! 23! Boom! Slå det om ni kan. Och nu är det här första gången i mitt liv som jag faktiskt på riktigt kan relatera till Taylor Swifts låt 22. Everything will be alright if we just keep dancing like we're 22. Okej, förlåt. Vilken 22-åring dansar så här? Hon är inte 22, men det känns som att hon är 22. Det känns som att hon är ung och fräsch igen. I don't know about you, but I'm feeling 22. Vilket ju kan bero på att jag fyllde 23 igår och därför inte har vant mig än. Jag är inte så värst åldersnojig av mig. Jag älskar att fylla år. Jag tycker det är astrevligt att bli äldre. Och jag tänker också att ju äldre man blir, desto smartare blir man. Jag är med andra ord inte speciellt jättesmart för att jag är bara 23. Men däremot kan jag tycka att jag ändå har lärt mig en hel del under mina 23 år på denna jord. Till exempel att vänta ut flygplanen som flyger förbi när man bloggar. Jag vet att den amerikanska youtubern Connor Franta gör en sån här video varje år. Och jag tycker att det är ett roligt koncept och jag vill också göra det. Helt enkelt. Jag vill berätta för er om 23 saker jag har lärt mig. Alltså jag har ju lärt mig fett mycket, typ 7:ans gångertabell. Jag tänker mer liksom livslärdomar, sånt som jag kommer bära med mig hela livet. Vilket är ganska smart ändå att komma på det nu då, kan jag tycka, om jag nu ska bära med mig det hela livet. Slipper man komma på det när man är 45, när man har jobbiga barn som skriker och så ska man lämna in bilen på, fan heter det, besiktning. Då har man ju fullt upp. Bättre att göra det nu när jag är 23, frilans, hänger hemma hela dagarna för att jag precis har gjort mitt livs största gig och antagligen aldrig kommer få göra någonting lika stort igen. Hur som helst, we shall begin. Min första och kanske viktigaste livslärdom är feminismen. Såklart, vad annars skulle jag börja denna listan med? Alltså rörelsen av människor som ser att det finns skillnader i vad män och kvinnor har för olika rättigheter och skyldigheter och som aktivt vill förändra detta och skapa jämlikhet mellan alla kön och icke-kön. Shit vad det här har hjälpt mig att få en bättre syn på mig själv och få så mycket bättre självförtroende. Jag känner mig klokare, jag förstår samhället på ett så mycket bättre sätt. Och sättet jag ser på folk och kanske tidigare dömde folk, det har förändrats helt och hållet. Tack för det här. Sak nummer 2 jag lärt mig, det är kast att tvätta ansiktet med tvål och vatten. Jag hade en ganska lång period i mitt liv där jag bara, ansiktsrengöring, ansiktskräm, vad fan är det? Herregud, fröken Torrface, vad jag är glad att du lärde dig använda sminkremover. Jag har lärt mig att man måste inte svara på allt. Man måste inte svara på troll i kommentarsfältet. Man måste inte ta debatten, och speciellt inte på sina egna medier. Det är jätteskönt att bara ta bort kommentaren, blocka användaren, hej då, ha ett bra liv. Vissa har åsikter som kommer dö med dem. Och det är fan betryggande. Det växer hår på mig. På mina ben, på mitt kön, i mina armhålor. Och det kommer att fortsätta växa där hur mycket jag än rakar. Det är så jävla skönt att rapa. Befordrad stavas med 2 R. Alltså inte i direkt anslutning till varann utan på 2 olika ställen i ordet. Och det är skitknäppt. Men jag har lärt mig det. Jag kommer aldrig mer stava fel på det. Skål. Det är svindyrt med ost. Alltså påläggsost, det är fan det dyraste på hela jävla Coop. Aj. Att tvätta är det bästa jag vet. Det är så otroligt jävla härligt att faktiskt tycka om en hushållssyssla. Jag tycker det är nice att gå ner till tvättstugan. Jag älskar dofter. Jag både älskar så här parfymdoften av sköljmedel. Jag älskar den här kemiska doften av tvättmedel. Och jag älskar doften av damm. Alltså skitig tvättstuga. Och de här 3 tillsammans. Jag får salivutsöndring just nu medan vi pratar om detta. Den här är ju nytvättad nu till exempel. Något annat jag lärt mig är att ärlighet inte alltid är bäst. Det finns människor som bara, men jag är bara ärlig, jag säger bara vad jag tycker. Och tycker att det är typ coolt. När de i själva verket är taskiga. Var inte taskig. Krävs det att du drar en liten vit lögn, så gör det. Du behöver inte alltid vara ärlig. Sluta vara en idiot bara. Orkidéer ska tydligen bara ha vatten ish var 10:e dag. Och sen ska de stå och liksom rinna av. Note to self. Köp inga fler. För att du dödar dem, Klara. Du dödar dem! Jag har lärt mig att jag är allergisk mot ögonbrynsfärgning. Jag har uppenbarligen inte lärt mig att det inte är värt att testa fler gånger. Jag har testat typ 4 gånger. Jag har varit allergisk varje gång. Jag har gått omkring med 2 stycken tjocka, uppsvällda, kliande röda korvar till ögonbryn i typ en vecka efteråt. Jag har lärt mig att min definition av lycka är att skratta högt ihop med människor som jag känner att jag hör hemma med. Lökigt, men fortfarande väldigt, väldigt sant. Det är helt okej att sitta helt ensam
ensam hemma en lördagkväll och göra absolut ingenting medan alla andra är ute och festar och träffar kompisar och har det roligt. Det är till och med väldigt skönt. Ta inte din familj för givet. Alltså nu menar jag allvar liksom. Vad du än har som du räknar som din familj, oavsett om det är biologiska föräldrar eller en bästa kompis eller vad det nu kan vara. Ring dem oftare. Ring dem så fort ni har sett färdigt den här videon. Fråga hur de mår. Låt dem fråga er om ni har ätit mat. Och då kan ni svara ja för att inte göra dem oroliga. Men bara prata med dem. Ta dem inte för givet. Jag har lärt mig att om man är en timme på gymmet så har man tyvärr inte magmuskler efteråt. Jag har lärt mig att sätter man på sig en ansiktsmask och har den i 15 minuter så kommer man ändå inte ha flawless hud efteråt. Och det är en lika stor besvikelse varje gång. Jag har lärt mig att jag tycker om hudvård. Krämer och masker och serum och sånt som luktar gott. Däremot har jag kvar att lära mig vad alla de här sakerna faktiskt gör med mitt face. Det jag gillar är att bara lägga på det. Bli lite mjuk. Jag har lärt mig att det går att känna sjuka moderskänslor för ett djur. Och det är jättemånga av er som undrar vart Bob är. Bob har bott hos min mormor och morfar i Göteborg medan jag gjorde Mello och när jag var på Zanzibar. Och jag har inte hunnit åka och hämta henne än. Så att hon är kvar där. And I miss her so much. I miss my baby. Wow. Jag har lärt mig att säga ifrån när jag tycker att någonting är dåligt. Och jag har lärt mig att föreslå nya saker om jag tycker att jag har en bättre idé. Och jag har framförallt lärt mig att lita på min egen kompetens vid dessa tillfällen. Jag har lärt mig att göra ombrenaglar. Alltså det är ganska credit. Jag har lärt mig att aldrig mer köpa lakan utan sån resår i kanterna. Vad fan höll jag på med på den tiden när jag fortfarande bara hade lakan som man liksom stoppade in, man vek in runt kanterna. Och så varje natt när man hade så här helikoptrat runt, då skulle man stå där på morgonen och bara vik in, vik in. Det här med att köpa lakan med resår så att man bara kan så här, där hakar vi fast den och där hakar vi fast den och nu var det färdigbäddat. I bow down to you, resårskapare. Du är ett litet geni du. Jag har lärt mig att jag är så fruktansvärt privilegierad på många plan och jag hoppas att jag aldrig glömmer bort det. Och slutligen har jag lärt mig att jag är fan grym. Jag är fan asbra på det jag gör, på mitt eget sätt. Jag är grym och det är så himla coolt när man faktiskt inser det. Self 5. Ja, där hade ni 23 saker jag har lärt mig. Varsågoda för 23 års kunskap. Alltså inte 23 års samlad kunskap, men lite livslärdomar som jag har samlat på mig under dessa år. Hallå, tack för att ni har kollat och för att jag fick köta lite mer idag. Och jag vill ju lära mig nya saker, så kan inte ni skriva en kommentar med vad ni har lärt er. Och så glöm inte att prenumerera och såna där grejer. Så kan vi ha det roligt tillsammans. Hihi. Det var det jag hade för denna veckan. Ni får ta det vackert och så ses vi precis som vanligt nästa måndag. Hej då!